But I do have one gal in 9C that is one of the people that the light bulb kind of dawned. You watch someone struggle a little bit, and then all of a sudden, they can do everything. It's really remarkable. So, Felipa Nordquist. Och det är Filip Krona i 9B. Academic Excellence i idrott och hälsa. Rebecka Livengren i 9B. Bästa eleven i musik i år, för som ni vet så vi har så många duktiga elever så det är nästan omöjligt. Men man måste välja en. Och i år så håller jag ge priset till bästa eleven till Erik Lindgren, Mia. Absolut svåraste momentet under året att plocka ut en elev av alla dessa underbara elever vi har. Priset är hemkunskap för bästa elev. Nathalie Aikal, 9B. Alexandra Österlund för sina insatser i år. Award Academic Excellence in Art, Alexandra Opsagis. Och priset för Most Improved går till David Erlin Nilsen. Men för Most Improved in Woodworking, 9C, Alexander Åström. Vart vi än åker med er så är alla nöjda. Jag pratade med personalen på hotellet efter balen. Och de har aldrig sett så väldigt fostrade barn förut. Förlåt, unga vuxna. Svenska som andra Most improved in Svenska som andra språk. Today, first of all, I'd like to call up Rabah Bassan for the prize in biology. Then I have the award in technology that goes to Filip Lindqvist. Award in physics as well, that goes to Erik Lindgren, 9D. Hej, hej Erik. And in Kenan and Naga, 9A.
most improved overall in science this year. Tarek Pensel, Liyudin. Pris i ämnet engelska. Vi har också två priser. Det första är för den elev som är most improved i engelska. Och det går till Mohammed Al-Mahmoud i för Academic Excellence är Ali i Nadelaga. Most improved field interest in the day. Vad säger man? Academic Excellence. I matematik går till Ali Ivan Elnaga. Jag delar ut priserna för SO-ämnena. Academic Excellence i geografi, Louise Harker, 9A. Academic Excellence i historia går till Rabah Bassa, 9B. Hej Rabah. I samhällskunskap går till Ali Inan Elbag. I religion går till Tom Blix Fredelius Ideal. Då har vi eleverna i moderna språk. Spanska, franska och tyska. Då har vi en bekant person här, Ali Inan Elbag. I franska. Vi har Filip Lindqvist i 9D i tyska. Och spanska. Jag vet inte. Och så har vi Rebecca Livegren i spanska. Vi har köpt en liten resefalör. Vi tycker att vi ska resa och prata språket som vi har framgått. Och i tyska, David Erling Nilsson. Free Pack Awards. De ligger i betygskuvertet, så jag tänker nämna namnen på de personer som har fått Free Pack Awards. I 9A, Alexandra Majdanik och Ali Inan Elnagar. I 9B, Olivia Gran och Viktor Bredler. I 9C, Julia Berlin och David Erelin. Och slutligen i 9D, Rabab Assam och Max Helmer. Och första priset. Det gick till en tjej i 9A som heter Johanna Ahlfors. Varsågod upp på scenen.